Sen pandemin har vi börjat tänka mer och mer på tester. Hur lätt eller svårt det är att få tag i dem, hur obehagligt det är att använda dem och om de fungerar överhuvudtaget. Idag ska det handla om diagnostik och vi ska prata om det med dig, Karin Wellin. Välkommen hit. Tack. Du är vd för Diagonal Bio och börja med att berätta om produkten. Vi tänker på diagnostiska tester. Mm. Och då refererar du naturligtvis till PCR bland annat. Är det det man tar upp i näsan? Ja, och så skickade man iväg det till centrallab och så använder man PCR-instrument och så får du svar efter 24 eller 48 timmar. Mm. Men du kan också lita på det svaret. Ja. Eller också så tog du ett eget test hemma, fick ett snabbt svar men du kunde inte riktigt lita på det. Så vad vi har gjort är att vi har tagit fram ett instrument som ger ett exakt svar i förhållande till PCR, men också snabb på 10 minuter. Så då får du det bästa av de två världarna. Jag förstår. Du har tagit med. Är det här er produkt? Det här är vår produkt och det här är Lamplify. Mm. Vad gör Lamplify? Lamplify är avsedd för den mindre reglerade marknaden. Och det är till skillnad från Panviral som vi också har. Som ska IVDRs, alltså in vitro diagnostikreglementet som det ska gå igenom, regelverket. Så är denna färdig för marknaden. Så denna testar vi nu hos två veterinärer har vi pilottester med hästar och luftvägsvirus. Så det ska vi säga tydligt, det här är inte för människor som funderar på om de har fått covid. Nej, det här är inte för djur. Inte än. Vi får vänta lite. Ja. Och vad testar man? Då testar man luftvägsvirus. Tre stycken olika har vi i vår panel. Det är nämligen en kassett med 8 små provrör. Och där kan vi ha ett antal olika markörer. Eller så har man en och så kör man flera hästar. Men i detta fallet har vi en luftvägspanel som man kan testa på hästar. Och varför vill man göra det och varför är det bra att det tar 10 minuter? Därför att om en häst är smittad så vill man isolera så fort som möjligt. Det är av betydande skillnad att isolera efter 10 minuter istället för 48 timmar. Så det kan vara väldigt viktigt att man får snabba svar. Mm. Varsågod, visa hur det fungerar. Ja, så det är så enkelt att till och med jag klarar det här. Om jag bara kan se. Så jag kan visa hur det ser ut när vi har gjort ett test. Här. Och så laddar vi upp det testet. Och då ser vi att i det här fallet har vi då utslag, positiva utslag på alla tester från 2 till 7. Mm. Och sedan så kan vi få en graf på vad är det som händer när mätningen kommer igång. Och då ser vi att efter 10 minuter så har vi våra positiva utslag på kanal 2 till 7. Mm. Så enkelt är det att använda den här. Och går alltså på 10 minuter? Ja. Ja, det är snabbt. Vad är poängen med att marknadsföra det här mot flera grupper, alltså både mot människor och mot djur? Och dessutom så tittar ni också mot research och mot matproduktion och jordbruk. Vad är vitsen med det? Den första stora anledningen är ju att detta instrumentet är färdigt för marknaden. Så låt oss få ut den på marknaden, få användarnas feedback eller eventuellt andra önskemål om vad vi skulle kunna göra. Och så matar vi in det, antingen är det Lamplify eller så ska det matas in i Panviralen som ska vara för humandiagnostik. Så ju fler saker vi kan åtgärda här, om det skulle behövas, kan vi ju då förbereda i Panviralen. Mm. Och fördelen med att vi kan approchera 3 marknader av 4. Om jag säger att vi har, som du nämnde, livsmedel, jordbruk som en sektor. Vi har djur eller veterinärer som en sektor. Och sen har vi då research. Alla de 3 kan vi approchera idag med Lamplify. Medan vi behöver då registrera enligt IVDR Panviral, vilket kommer att ta några år. Och det är helt enkelt därför att det är människokroppen och då är det... Och då är det ett större regelverk kring det. Precis. Kommer det påminna om det här? Är det liksom samma funktion? Ja, absolut. Och den ser ju lika... Det är exakt samma plattform i detta. Då vet vi vad ni gör för något. Ert företag är rätt ungt, bara 3 år gammalt och det har gått väldigt, väldigt fort. Varför har det gått så fort? Alltså nyckeln till detta är ju att man har tagit 2 existerande teknologier och kombinerat i en. Plus att det finns en mängd kunskap naturligtvis i bolaget och ett fokus på att få fram någonting som vi kunde snabbt få ut på marknaden. Men att kombinera lampteknologin som är känd sedan tidigare
med elektrokemi och har detektion via elektrokemi. Det är det som är nyckeln till att vi har en exakt läsning av virus eller RNA-DNA-svar. Så vi har kombinerat det här för att få det bästa av två världar. Mm. Ny är också du på posten. Varför är du rätt som vd? Ja, det får väl framtiden utvisa. Men jag har 25 års erfarenhet från ledande positioner i life science-bolag, varav 18 som vd. Jag har varit med i många tidiga bolag. Jag brinner för den här passionen som finns i startupbolag, men man måste också successivt lägga på struktur och processer utan att ta död på den här passionen. Och det är jättespännande att vara med i den och låta organisationen växa. Och dessutom har jag grundat Equal Pharma som är ett listat bolag idag på Spotlight med ett marknadsvärde på 1 miljard. Så jag vet att det går att göra från start. Då vet du nog också att du skulle ha möjlighet att göra ta ganska många andra arbeten. Varför valde du att acceptera? Jag kom in i styrelsen i maj i fjol. Mm. Och när vi bestämde oss för att vi behövde byta vd, vi kom in i en ny fas, det var kommersialisering, då hade jag nog blivit lite förälskad i bolaget redan då. Det här är ett jättespännande bolag med produkt som är färdig att gå ut på marknaden med. Det kan inte bli mer spännande. Mm. Vad är den största konkurrensfördel? Det ska jag säga, det är ju naturligtvis att det går snabbt. Du får ett snabbt och tillförlitligt svar. Det är en billigare lösning än den som finns. Och du behöver inte vara, som ni såg, jag kan ju nästan köra det här instrumentet. Du behöver inte vara laboratorieutbildad. Det räcker att du kan pipettera. Mm. Så kan du köra detta. Och det är våra konkurrensfördelar. Det är point of care. Du kan ha den ute på fält. Mm. Om det är fördelen, vad är er svaga punkt? I dagsläget skulle jag säga att vi inte är framme med IVD naturligtvis för humandiagnostik. Det är en svag punkt. Men sen ska man också komma ihåg att i de fall där det inte är tidskritiskt att få ett resultat, då ska man inte investera i detta. Om man har den typen av analys som det är okej att det tar 48 timmar, så är det inte detta man ska ha. Då ska man ha PCR:en. Mm. Om vi tittar framåt, vad är din vision för Diagonal om, säg, 3 år? Då ska vi ha Panviraden framme så att vi kan introducera den för humandiagnostik. Och detta är ju veterinärernas älsklingsanalysinstrument om 3 år. Och vad menas med att den ska vara framme om vi nu pratar för mänsklig diagnostik? Betyder det att ni har börjat göra in vitro-forskning, att ni har tagit fram? Hur långt? Alltså målsättningen är ju att ha den IVDR-registrerad vid det tillfället. Mm. Och då ska den vara en point of care ute på vårdcentralen för olika virus eller bakterier. Ja. Nu pågår det också en företrädesemission om 32 miljoner kronor. Vad är syftet? De får in pengar förstås. det är det ju naturligtvis. Det är ju kommersialiseringen av den här och det är också en dyr resa med IVDR som vi vill finansiera i det här. Men mycket kommer gå åt att säkerställa att vi når målsättningen 2025, att vi har 40 instrument ute på marknaden hos veterinärer eller CRO. Mm. Är det också därför den kommer nu? Eller ja. Finns det en annat skäl till tiden? Nej. Mm. Ni har ett mål om att bli kassaflödespositiv om 2 år. Vad behöver hända för att ni ska kunna bli det? Ja, då är vi tillbaka på Lamplify, får ju vara vår hjälte då. Mm. Och 40 instrument installerade. Det är ju priset i sig på Lamplify, men det är också förbrukningsvaror som vi säljer. Det är vår mönsterskyddade kassett som passar i vårt instrument. Som är engångsprodukt. Mm. Så att det kommer ju driva återkommande intäkter. Så att vi säljer den här, men sen säljer vi också förbrukningsvaror och de måste köpas av oss. Det är vi som gör reaktionsmixen, det är vi som gör kassetten. Så det är det som ska hända? Det är det som ska hända. Mm, vad händer om ni inte blir? Ja, det är gud förbjuder. Men då får vi ju göra en kapitalanskaffning förmodligen. Mm. Men har vi kommit en bra bit på vägen så kanske det känns attraktivt att även vara med på den rundan. Mm. Vad är det starkaste argumentet för någon som funderar på att vara med?
emissionen? Ja, vi är ett litet bolag. Vi är fortfarande vi kan säga att vi är tidigt skede. Vi har tagit 3 år på oss sedan bolaget grundades att komma så här långt. Och vi har en produkt som vi börjar testa ute på marknaden. Så mer spännande så tycker jag inte det kan bli. Tack så jättemycket för att du kom hit, Karin. Tack.